Nej, jag är både besviken men också förvånad. Besviken naturligtvis för att vi inte får möjligheten att införa det här förbudet för den 1 januari som det var tänkt. Men också förvånad över de skäl som man då har som argument och motiverar sitt beslut med. Vad är det du ifrågasätter då om du ska sammanfatta? Nej, men det är ju helt enkelt att man inte tycker att det finns belägg för att ordningen stör, så att man då inte har fått in tillräckligt många synpunkter eller klagomål från invånare. Och det, så hanterar man ju inte andra punkter i de lokala ordningsföreskrifterna. Men just när det gäller den här frågan så har man då efterfrågat underlag från kommunen. Och jag som politiker möter ju invånare och får synpunkter i alla möjliga sammanhang. Och som sagt så har man ju inte då valt att hantera andra punkter i de lokala ordningsföreskrifterna och har inte gjort tidigare heller. Så jag känner ju att länsstyrelsen fegar här, för att det här är en het fråga och att man då lutar sig mot ett argument som jag inte riktigt tycker håller. Och när det gäller Vellinge där, om jag har förstått er rätt, så handlar det om en mellan fem eller fyra tiggare. Fyra, fem, sex tiggare skrivs det också här på något ställe. Det är ju inte någon särskilt stor grupp. Nej, fast det är ju inte det frågan handlar om. Nu handlar det ju om de lokala ordningsföreskrifterna och kommunens möjlighet att införa bestämmelser i kommunen. Och det finns ju en rätt utifrån ordningslagen att göra det. Då tycker jag att oavsett vad man tycker om tiggerifrågan... Men på vilket sätt då tycker du att de här tiggarna har stört ordningen? Ja, vi har fått synpunkter på att man tycker att de hindrar folk från att komma in i butiker. Man tycker att man känner obehag, men också att man gör sina personliga behov i anslutning till butikerna. Bosättning också som kommer i anslutning till tiggeriverksamhet, och där det också uppstår både nedskräpningsproblem och andra problem. Så att här är ju andra problem kopplade till det. Men den frågan överhuvudtaget tar ju inte länsstyrelsen upp, utan här istället ska vi som kommun bevisar att det har kommit in ett visst antal synpunkter. Och det har man ju inte krävt i andra punkter som man släpper igenom. Och för mig blir det en märklig ordning att man hanterar just den här punkten särskilt. Kommer ni i kommunledningen att gå vidare på något sätt nu? Det är beslutet precis kommit här ungefär från timme sedan. Vi har 3 veckor på oss att bestämma oss om vi vill gå vidare och överklaga. Så vi får väl titta på och diskutera om vi ska göra det. Men min spontana kommentar är ju att det känns som att det här måste prövas, inte minst då med tanke på att skälen som de anger känns mycket vaga. Mm, och då tänker ni då överklaga länsstyrelsens beslut. Finns det ytterligare någonting ni skulle kunna göra framöver? Jag tänker domstol till exempel. Ja, alltså då får man gå till förvaltningsrätten och överklaga länsstyrelsens beslut. Det är ju det vi kan göra. Du är beredd att kämpa vidare i den här frågan i alla fall, så kan man sammanfatta det. Ja, det är inget beslut, men spontant när jag läser deras beslut från länsstyrelsen så känns det som att det finns alla anledningar att göra det.